I den här uppgiften ska man försöka hålla tungan rätt i mun och reda ut begreppen. Det står att en funktion har en viss derivatafunktion som beror av två stycken konstanter. Och för de konstanterna så gäller att a är större än 0 och b är större än a. Nu ska vi undersöka för vilka x som funktionen som hade den här som derivatafunktion är växande. Och då är det ju några saker vi behöver ha klart för oss. Till exempel det där sista. En funktion är växande om dess derivatafunktion är större än 0. Det är viktigt att känna till. Här söker vi alltså sådana värden på x som gör att derivatafunktionen är större än 0. Och för att reda ut alla de här begreppen så tar vi och gör en liten skiss av situationen här. Vi vet att vi har ett a som är större än 0. Till exempel där. Här har vi x-värdet a. Sen så har vi ett b som i sin tur är större än a. Låt oss säga att vi har ett b här. Håller det där nere. Så här ser det ut. Och nu funderar vi då på hur kan den här funktionen se ut? Ja, vi är bara intresserade av det som händer till höger om nollan. Eller i praktiken, det vi tänker oss är att här finns tre olika intervall. Det finns allting till vänster om a1. Låt oss kalla det en stor etta. Det är mellan a1 och b1, låt oss kalla det en 2. Och det som är till höger om b1, låt oss kalla det en 3. Till vänster om a. Eller om man så vill, x ska vara mindre än a. Vad gäller där? Jo. Så där såg derivatafunktionen ut. Om nu x är mindre än a så står det här ett tal. X mindre än a innebär att x minus b upphöjt till 2. Ja, eftersom x är mindre än a så är det också mindre än b. Så här står ett litet tal minus ett stort tal, det vill säga ett negativt tal i kvadrat. Här står ett litet tal minus ett större tal, det vill säga ett negativt tal. Vad blir tecknet för det här då? Ja, minus i kvadrat blir plus. Och minus gånger plus blir minus. Så i det här intervallet skriver vi så här då. F prim av x i intervall 1 är negativt. Här är alltså funktionen avtagande. I intervall 2 mellan a och b, vilket vi uttrycker då som att x är fortfarande mindre än b, men nu större än a. Vad gäller här då? Ja, fortfarande är ju derivatafunktionen x minus a, x minus b i kvadrat. Nu är ju x större än a. Så att här har vi ett något som är större. Det innebär att den här kommer att bli positiv. Den här, ja, x är mindre än b. Alltså kommer det bli ett tal som, när man drar bort något som är större, då blir det ett negativt svar. Det är i kvadrat. Men kvadrater blir alltid positiva. Oavsett om det är två negativa. Så därför blir det här positivt.
Så här har vi en växande. Och låt oss nu kolla hur det ser ut i sista intervallet, intervall 3. Till höger om B. Ja, vad gäller till höger om B? Jo, där gäller att X nu är större än B. Och självklart också större än A, så som förutsättningarna såg ut. Derivata funktionen är alltjämt x minus a, x minus b i kvadrat. Här står nu ett tal som är större än a, eftersom det är större än b. Och b i sin tur ska vara större än a. Den där måste vara positiv. Om den är större än b så blir den här också positiv. Positiv i kvadrat innebär fortfarande positiv. Positiv gånger positiv innebär definitivt positiv. Så här står att f prim av x i intervall 3 är positiv. Alltså är den här växande. Så sammantaget så gäller att f av x är växande i både intervall 2 och 3, det vill säga för alla x större än a. Och där har vi slutsvaret. Om x är större än a, då kommer den här att vara växande oavsett vad vi har för värde på b. Hoppas det blev begripligt av den. Om man känner att man vill få ytterligare klarhet så tänker jag faktiskt göra en liten simulering av olika värden på a och b, men jag har inte orkat göra det nu. Den får komma som en liten bonusfilm vid sidan av vid senare tillfälle.